Nästa. Uppgifter. Vi börjar med A. Så har vi 2. Multiplicerar med x och därmed 5. Och då multiplicerar vi in 2 till båda termer där. Så har vi 2 multiplicerar med x är ju 2x. Och sen 2 multiplicerar med 5 är det ju positivt 10, så har vi 10, 2x plus 10. Jag gör det lite fortare. Vill ni att förstå först så går ni till min genomgång. Det lönar sig. Jag lovar. B. Så har vi 5 multiplicerar med y, sätter med 3 inom parentes. Så den här femman som vi ska multiplicera in till båda. Så har vi 5y. Alltså 5 gånger y är ju 5y. Sen 5 multiplicerar med negativ 3 är ju negativ 15. Okej. Sen C. Vi har ju 7 multiplicerar med 2, sätter med A. Vi ska multiplicera in 2, 7 där. Det var fel av mig. 7 multiplicerar vi in till båda termer inom parentesen då. Så har vi 7 multiplicerar med 2 är ju 14. Sen 7 multiplicerar med negativ a är ju negativ 7a. Varför jag påpekar mycket om den här negativen, därför det är många som missar det.